Börja med här är att i alla fall att fortsätta bygga lite grann på golvet här då, för att det här ska ju bli köksgolvet sen. Jag kanske sen ändrar det här också, vi får se, utan nu är det bara som att ja, men jag ska så här då, bara sätta upp golvet och se hur det ser ut i alla fall. Så då gör vi så här och det börjar snart närma sig färdigt. Den där, okej, vänta, hur blir det nu? Den där ska vara där. Vi gör så här, vi flyttar nu på alla saker här för att det är i vägen lite grann. Och jag har inte heller så mycket sådana här golv kvar heller, så det är inte så bra. Men vi kan ju göra så här, i alla fall vi stoppar ut det där. Det där rymdes inte där. Men nu borde det rymmas om vi gör så där nu. Och så stoppar vi ut alla saker här färdigt i alla fall, så att det är gjort. Sådär. Sådär. Och kom igen, två till. Sådär. Sista. Så här. Ja, men golvet kommer sen i alla fall att se ut någorlunda som det här då. Men nu så hade jag tänkt att vi ska fortsätta bygga på någonting, men jag vet inte riktigt vad, för jag håller på med massa olika saker samtidigt som ni kan se. Jag håller på med olika tak samtidigt, jag håller på med golv till övervåningen. Jag håller på med garaget här och stoppa såna här, staket eller vad man nu ska kalla det. Och ja, som ni kan se så håller jag i alla fall på med massor med saker samtidigt. Okej, så vi kan fortsätta med en sak här säger jag, och det är att finslipa lite detaljer här va. Och då gör vi så här då. Jag ska se. Nej, vänta nu. Eller blir det så här? Jo. Det blir så där, ja, och så stoppar vi sen även nu såna här då. Jag ska se om jag hittar det, då är det så länge sedan jag körde det här typ. Nu. Vi stoppar såna här. Också, ja, men lister eller vad man ska säga, så här finslipar det. Men nu ska vi i alla fall gå och hämta såna här då. Då tycker jag, vi behöver inte så stor, så vi kan ta den här då. Så den här blir jättebra i alla fall. Så jag tror jag ska göra så här då, på kanterna här då. Och det kommer sen gälla alla kanter här också. Just, jag ska byta plats först på yxan, sådär, så att jag plockar upp den på trean. Det brukar jag alltid göra. Den där var inte nog stor. Sådär. De där bitarna borde nog bli bra. Så jag hugger upp några sådana här. Sådär. Det där borde räcka. Ja, det räcker gott och väl. Sådär. Och sådär. Nu ska vi även se. Vi gör det så här att vi tar golv och så roterar vi så här och så stoppar vi ut dem så här. För jag vill inte bygga så högt upp nu heller, för jag vet inte riktigt hur jag ska bygga sen. Så vi tar lite i taget va. Och så gör vi så här. Och nu behöver vi två styckna, eller tre tror jag, såna här. Är den där? Yes. Sådär. Och nu hoppas vi bara på att det här räcker. Kom igen. Nej, 97. Ah, ja, vi gör så här då. Ah, vi stoppar upp den där och så går vi nu och hämtar en till. Ah, jag trodde det skulle så här då, rymmas, men det gjorde det inte. Men nu kommer det definitivt att göra det. Och sen måste jag även göra klart så här. Jag ska visa efter jag stoppat upp den här. Sådär. Måste även sen göra klart själva nedervåningen, alltså så här nederväggarna. Överallt som ni ser att jag har gjort här och snart här typ. Så ja, men det kommer i sinom tid. Och jag märkte en sak också. Vad gör de här sakerna på min sida, för att de var här när jag laddade in basen, men jag har inte stoppat in dem hit för att då skulle de inte ha varit här, för att om saker ska sparas så måste man föra in dem i denna gröna eld, eller ja, som
gör saker till plankor. Så man kan inte alltså spara såna här på sin plats. Så nu måste jag öppna upp dörren här för att den ska... Hallå, kan du... alltså, kan du röra på det eller? Yes, nu! Okej. Jag trodde jag inte skulle få ut den där, men det gjorde jag. Så då för vi den hit ut. Sådär. Det blir jättebra. Sen hade jag även kanske tänkt att byta mur eller typ göra så att det blir kanske lite trevligare. För att det kanske inte är så trevligt riktigt att ha en sån här glasmur typ. Såhär utanpå, alltså utanför mitt hus. För jag vill sen gärna typ göra någon, ja men liknande häcksak. Och det finns ju inte så växter och sånt, men då kan man ju ta grönt träd och stoppa. Och att den inte blir lika lång då heller och sånt. Men ja. Nu så hade vi i alla fall tänkt att fortsätta här då, på staketet, eller vad man nu ska säga. Så då måste vi gå och hämta en sak som jag kan komma upp med. Då tar vi inte den där, men vi kan ta den här, borde nog bli bra att komma upp med. Då för vi den hit och jag ska se, yes, vi kan komma upp. Nu måste vi hämta, jag ska se. Eller ska, nej, vi kan ju bara ta. Eller vänta. Nej, vi behöver inte ens ha saken här för att fortsätta tror jag, utan vi gör ju bara så här va. Ska se, det här är ju jättesvårt egentligen tycker jag. Jo, vi behöver, visst har den. Vad snackar jag om liksom? Då gör vi så här då. Vi gör så där och nu tar vi den här då, hit. Jag ska se om den kan så där. Blir den bra där kanske? Man måste bara vänta på att den ska dyka upp ibland, eller så brukar den försvinna. Okej, nu är den här. Det här borde väl bli bra, tror jag. Då tar vi i alla fall så här och testar och ser. Jag är inte alls någon van som ni kan se att hålla på med just såna här. Det är jag inte. Sådär. Sådär. Och... ja, det där blir inte så bra. Ja, okej, men vi kanske kan fortsätta med det någon annan gång. För jag vet inte riktigt hur jag ens fick den här så bra som jag fick den. Ja, men i alla fall, vad ska vi göra nu? Vi kan ju börja kanske med att... jag ska se om glaset här är för stort för denna, men vi kan ju börja att stoppa en glasskiva här för att få, för att som ni kan se här så är ju det här inte riktigt helt fyrkantigt utan det är så här runt och sånt. Och då måste man sen göra ett glitch för att få glaset dit. Fast nu så kan vi ju så här förstås göra så att glaset, alltså vi kan ju stoppa glaset nu till exempel så här då. Fast att vi kanske stoppar den lite mer så här då. Men sen för att stoppa en till sån här då, uppe på det här då, så måste man sen göra ett glitch så att det ska passa i alla fall. För att jag har ju gjort så här så att det blir runt. Så det måste man i alla fall sen göra för att man ska kunna få mer glas. Men vad var det jag tänkte nu? Jo, vi kan ju börja med att stoppa in några såna här saker här då. Så att vi har det färdigt sen när vi ska fortsätta med väggen. Och jag tror att den här faktiskt borde räcka att ha här inne. Så har vi lite här inne, lite här ute, lite grann överallt i alla fall. Så det blir jättebra det i alla fall. Men nu så tänkte jag att vi kan då planera här då, för att vi ska inte ha den här. Den här ska bort. Eller så gör vi så, fast att vi gör det mer runt. För jag tänkte göra något slags fönster här och sånt sen. Men ja, vi får se. Och så här kommer sen väggarna se ut i alla fall. Så att de kommer gå lite mer inåt. Och så måste vi sen även fylla i här sen så att det blir bättre lister och grejer. Men det får i alla fall bli sen senare.
Jag hade velat ha sånt här trä så att jag hade kunnat fortsätta med golvet slash taket, men det har jag inte än och det där träet är typ ganska jobbigt att få tag på för att man måste åka hela vägen hit bort tror jag, eller så var det hit, jag vet inte, någonstans i alla fall, men det är extremt jobbigt. För att det är inte sånt här trä heller som är vitt, utan det är sånt där, ja men typ beige eller ljus gult eller vad man nu ska säga. Så ja. Okej, så nu hade jag tänkt att vi kan fortsätta lite på väggen här då. Och jag ser nu, vänta, för då kollar vi först vilka de här är. Det är en av tre av en. Jag ska kolla här vad det här är. En av två av en. Inte den är det. En av en av en. Och den här var en av tre av en. Så då gör vi så här. Vi tar och tar fram det här då. En av tre av en. Då ska vi se om vart det är den här då. Och då ska vi se, vi gör så här då. Vi roterar. Blir det här bra? Det blir det faktiskt. Det blir det. Vad tur. Nu ska vi se hur det här blir då. Nej. Kom igen. Är det här. Det där är inte rätt, absolut inte. Men då gör vi så här då. Att vi i alla fall kan stoppa den här så här så att den är färdig nu. Ja just det, vi ska ju göra så här nu. Vi tar den här så. Och så för vi den här motsatta hållet. Så där då. Och så fortsätter vi nu här. Då jag ska kolla nu vilka de här är. En av två av en. Och det här var väl den. En av två. Ja, perfekt. Perfekt då. Då gör vi så här. Vi stoppar den så här då. Och så är det bara sen att fortsätta runt hela vägen typ. Så då gör vi så här. Så där. För att som ni kan se så är det väldigt krångligt att hålla på här. Och sen måste man även göra jättemycket så här glitch och sånt för att sen fylla i det här under. Alltså det är så jättekrångligt det här alltså. Ja. Nu ska vi ta en till, en av två av en. Det är den där ja. Då borde det vara att flytta på den så här. Nej, det var det inte. Då ska vi se. Så där är det att vi ska göra. Men nu, hur blir det nu? Nu ska vi se, nu ska vi se. Behöver vi ta en av en av en? Eller vad det nu är för någonting. I alla fall så gör vi så här då. Nej. Är det den här? Nej. Eller så, vänta, vi kanske inte ens ska ha. Om vi tar bort den här då, så här. Nej, det ska vara så här tror jag. Men om vi bara fyller i denna nu så att det blir mycket lättare. Då ser vi sen så här då. Så här va. Och nu. Ja, vi ska ha en till tror jag. Vilken var det? Det var den här tror jag. Jag är inte säker, men det kan nog vara den. Och på något sätt så ska vi få den sen alltså att gå ihop med den andra. Här har vi, nu ser ni, nu ser ni. Det var den där jag sökte efter. Och nu för att binda ihop den så ska vi bara ha en sån här då, i alla fall. Okej allesammans, så jag hade i alla fall tänkt att avsluta denna video för idag. Så om ni gillade videon så kan ni jättegärna lämna en like, kommentera, prenumerera och allt sånt. Och skriv gärna om ni vill se mer videos på det här då. Jag vet att jag inte gjorde så mycket idag, men jag tänkte mycket. Men nu vet jag i alla fall hur jag ska göra till nästa video. Så om ni vill se mer så lämna gärna en like och allt sånt där. Men inte mer med det så säger jag hej då.